Bra är. Looking good. Jag jobbar inte. Jag jobbar att få ner hela tiden. Ja, ja. Let's go. Big save. Får jag gå för det här? Tog allt som träffade. Ja, exakt. Allt ni kan få, men det släppte jag fan inte in. Alltså. Samma såklart. Nu var det svikt. Väggen från kummerna. I think they maybe got one goal each. The rest are just saved all. No, I think it's far there. Ja, tack.